För Erik Gustafsson, till Nils Lundqvist, det långa spelet. Och kolla nästa läge för Niklas Olausson i friläge mot André! Nils Lundqvist, det långa spelet. Och kolla nästa läge för Niklas Olausson i friläge mot André! Lander, det är Hansson som är först på pucken och den landar på ryggen på Lander. Här är Lander igen, in där fram till Tyrväinen som skjuter rätt. Eller vart är den? Den sitter där, pucken fastnar till. Här är Lander igen, in där fram till Tyrväinen. Tex Williamson en gång, två gånger blir det inte, för då är pucken i mål, 1-0. Kinnamin ligger tajt där för att avvakta mot Sundell. Och styrningen på Hollander, 4-0. Här kommer bra läge, kolla Filip Hollander som skjuter 1-0 till Luleå. Fem minuter ungefär när de har på lagen. Petter Emanuelsson. Lander, Beta Connelly, Vitti Lundqvist och Gunnarsson har första men inte andra. Filip Lander gör. Och Lander in framför mål. Och Vitti. Skott från Lundqvist och där kommer reduceringen. Då är det 9 sekunder kvar. Sonne lyckan efter benskandet igen. Vänster där. Så skjuter själv och det är 2-0. Och det är Filip Hollander som styr i pucken. Returen. Är det mål? Luleå får utdelning här i numerärt överläge. ...0-3 på måltavlan. Oerhört viktig räddning från Växjö-målvakten Viktor Andrén på Jack Connellys avslut. Men det hjälper föga när Jesper Sellgren bombar in